Fångarna på fortet försvinner helt. Agneta Sjödin bekräftar chockbeslutet. I kväll sänds sista avsnittet av Fångarna på fortet. Det är programledaren Agneta Sjödin som kan avslöja den dystra nyheten för Hänt. Under lördagskvällen är det säsongsavslutning i TV4, S långkörare Fångarna på fortet. Det ikoniska programmet har sänts till och från sedan 1990 och då den första säsongen hade premiär, de är programledarna Erik Blix och Anne Barlind. Redan andra säsongen bytte man till dundarduon Agneta Sjödin och Gunde Svan, som vi sett leda programmet även i år, och de allra flesta av säsongerna genom tiderna. Det har varit en händelserik och på många sätt minnesvärd säsong. Exempelvis då youtubern Jonna Lundell slår sin make Jocke Lundell i att äta flest kackerlackor. Men också då influensören och programledaren Daniel Paris Afzal Nejad, 35, dricker kourin helt i onödan. I finalavsnittet ser vi också hur artisten och komikern Anis Don Demina samt stylisten Jonas Hallberg får ett smärtsamt slag mot sina heligaste av kroppsdelar. Fångarna på fortet försvinner ut tablån, Agneta Sjödin avslöjar. Men vad händer nu? I slutet på sista avsnittet vinkar Gunde och Agneta hejdå in i kameran och nämner ingenting om huruvida programmet kommer tillbaka eller inte. När Hänt når Agneta Sjödin för att fråga om det blir en säsong även nästa år, får vi ett dystert besked. Tror inte det blir en ny säsong nästa år. Har inte hört något om ny inspelning, skriver hon i ett meddelande till Hänt. Hon förklarar vidare att det rimligen inte blir något, eftersom inspelningsperioden alltid brukar ligga runt slutet av maj och början av juni. Själv försvinner hon dock inte helt från kanalen. Jag kommer att göra Bingolotto sommarkväll, berättar Agneta. Detta tillsammans med Kasper Tjägnbrink, precis som tidigare år. TV4, S diffusa svar om programmets framtid. När Hänt kommer i kontakt med TV4, S presstjänst får vi ett luddigt svar om programmets framtid. Fångarna på fortet har alltid ett hem på TV4 och vi återkommer när vi har något nytt att berätta, skriver de. Kan det röra sig om ett programledarbyte? Eller har kanalen plockat bort ytterligare ett klassiskt program ur tablån? Det återstår att se.